Vi har startat. Hej, jag heter Michael och välkommen till en ny video på den här kanalen. Vi heter Lantos kanal. Och idag ska jag köra Stumble Guys på tvn med pekskärm. Eller så här, man kan trycka på den så här. Och jag har köpt en tv som kostade några miljoner. Det var värt för video. Och idag ska jag köra Stumble Guys. Och vi börjar med att byta gubbe här. Så trycker vi där, customize. Och så, jag blir ner lite här. Jag tycker att vi borde ha kanske typ... Oh, kycklingen. Vi måste ha han. Han Solo. Det blir bra. Ljus. Och så... Bort. Och sen så tycker jag att vi trycker på play. Och vi kommer köra den här alltså. Floor flip. Och nu ska ni få se hur den mästare kör. Okej, jag är där. Det är Filip heter jag. Det är min master. Det går bra tycker jag. Okej, hoppa där. Bra. Okej, ingen har jag kvalat den. Yes! Låt där. Nej! Oh, yes! Vilken save av mig alltså. Snart i mål. Fem har gått i mål. Och jag går in i mål. Yes! Jag qualifierade. Jag qualifierade alltså. Och nu ska jag... Ja. Det blev lite musik där. Ja. Ja. Det var min chans. Ja, för det är en liten chans att vinna tror jag. Ja, då ska vi alltså köra bombardment. Jag står kvar här, det känns tryggt. Så kolla vart skeppet är. Okej, där är skeppet. Jag är lite nära mig. Okej, den där kommer inte springa mig. Eller? Nej! Det var nära dem. Vänta, den är med. Respekt. Visa lite respekt. Vi måste ta fram boxningshandsken. Jag trycker där och boxningshandsken. Nej, jag blev eliminerad! Round over! Nej. Men vi kör en till. Jag kör en till match, ja. Jag trycker på liv där, loading, och så får jag lite rewards här, då trycker jag på climb. Jag tycker vi byter gubben nu, så jag trycker på customize. Och så här, om ni ser det här, så drar jag ner lite. Den här blå, sharp tooth, den här blåa draken, så trycker vi på use. Och på röda knappen där borta. Och så trycker jag på play. Okej, det blir alltså icy heights. Jag springer här. Där var någon med dubbelhopp. Boxningshandsken, jag trycker på. Där. Och boxningshandsken, boxa till honom. Jag måste... Nej. Det var en snöboll. Där, vi måste ha katten där. Nej, nu ramlade jag ner. Jag vill så gärna slå till andra, men då slår de till mig. Ja, sv. Vi måste ha sv. Nej, jag blev eliminerad. Och då var det slut för den här videon. Hej då! Hej då! Hej då!